Jag heter Andreas Åkesson och jag är här på Silicon Valley tillsammans med Simone Rishede. Och vi har startat projektet Beefarm som går ut på att koppla ihop bönder och biodlare för att öka pollineringen kring böndernas fält. Här på Silicon Valley har vi bjudit in till 3 stycken mini-event där vi tillsammans med besökarna bygger bihotell och tar reda på hur man ser på pollinering och vad man kan göra åt det. I vår workshop så får besökarna bygga sådana här bihotell tillsammans med oss som man sedan får ta med sig hem och sätta upp i sin trädgård eller i naturen så man hjälper bina och de pollinerande insekterna att hitta någonstans att bo. Feedbacken vi har fått från besökarna har varit väldigt värdefull. Det har hjälpt oss att bekräfta några av de hypoteser vi har haft och även gett oss nya idéer på hur vi kan arbeta vidare framöver. För vår del har allting fungerat väldigt bra i år, trots corona. Vi har fått väldigt värdefull hjälp att ta fram våra tester för att göra ett så bra event som möjligt.